Det blir dyrt detta. Mm. Jag har ett pantkvitto här. Ja. Oh. 1895 kronor bara en pant. Då ska du ha tillbaka 340 kronor. Det är ju helt otroligt. Ja, hur så? Ja, hur mycket läsk kan man dricka? Eller varit med i någon talangshow och bångat pommack på tid kanske? Eller magiker? Förlåt? Magiker? Har du trollat bort drickan? Puff! Västerköpings egen Brynolf och Ljung kanske? Kan jag få mina pengar då? Ja, de är bakom ditt öra. Skoja! Åh, fy fan, här har du. Tack. Se till nästa gång du har show, du. Sådär, ja.